Klankriminaliteten kopplas officiellt till migrationen. Och hela Sverige håller nu på att byta verklighetsuppfattning. Med en stor migration, där vi inte klarar av integrationen, ja då följer också större risk för den typen av problem som vi ser. Det är glasklart. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I början av veckan fastslog biträdande rikspolischef Mats Löfving att ett stort antal klaner sökt sig till Sverige för att bedriva kriminell verksamhet. Ett par dagar senare rasar vild debatt och statsminister Stefan Löfven kopplar slutligen samman migration och brott. Det är glasklart. Men vad är egentligen en klan? Hur har klanerna etablerat sig i Sverige? Och vad säger reaktionerna på dessa klaner om den svenska kulturen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem är jag djupt tacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Att göra en ny aktuell video varenda vecka är endast möjligt på grund av ert fortsatt generösa stöd. Så ett stort tack till er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera här nedanför, klicka i den där tramsiga klockikonen och se till att prenumerera på mitt veckobrev, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med samma taktfasthet som Wu-Tang Clan varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om kultur, kriminalitet och klaner. Häng med! Det kantonesiska ordet Guilo betyder främmande djävul och var epitetet kineser kom att använda för att beskriva medeltidens handelsresande från väst. För moderna öron låter det hela som ett främlingsfientligt tillmäle. Men enligt historiska källor uppfattades faktiskt västerlänningarna under lång tid som demoner på riktigt. Med sina rödsprängda ansikten, spretiga ansiktsbehåring och utstående ögon betraktades de nya besökarna som snarlika de drakmasker den kinesiska kulturen under årtusenden använt för att beveka onda andar. Dessa främmande demoner som inte kunde stiga in i ett rum på rätt sätt eller ens ta emot en kopp te korrekt var helt enkelt omöjliga att betrakta som människor. På detta sätt skildrade 1940 den amerikanske journalisten Carl Crow i sin bok Foreign Devils in the Flowery Kingdom vad vi idag kallar en kulturkrock. Den kinesiska kulturen betraktade sig själv som världens främsta, och människor som levde på andra sätt uppfattades därför som bäst som primitiva och som värst som fullständigt obegripliga demoner. Det är lätt att göra sig lustig över den medeltida kinesiska kulturella hemblindheten, men kulturkrockar har den egenheten att de gör olika grupperingar oförmögna att förstå varandra. Den yrvakna konflikten mellan de plötsligt uppmärksammade klanerna och den svenska förvaltningen kan sägas utgöra en motsvarande kulturkrock. Den svenska kulturen uppfattar, precis som medeltidens Kina, sig själv som världens främsta, och de som ännu inte delar våra värderingar betraktas mellan raderna som outvecklade och i behov av hjälp. Detta kommer till uttryck genom de ständiga ansträngningar Sverige gör för att gå före, vara ett föredöme och visa vägen för resten av världen. Det svenska samhället genomsyras av en oreflekterad form av kulturimperialistisk arrogans, vilken outtalat postulerar att alla världens folk skulle bli ungefär som oss svenskar, om de bara fick chansen. Med denna något självupptagna utgångspunkt blir det enkelt för svensken att betrakta sig själv som tolerant, öppen och som en försvarare av mångkultur. För om alla innerst inne vill bli som oss är egentligen andra kulturer bara att betrakta som
ännu inte färdigutvecklade svenskar, vars mat, dans och färgstarka kläder kan vigga upp stämningen medan de lär sig älska den svenska socialstaten, hur man betalar in skatt och att skriva en indignerad Facebook-post om någon ämbetsperson inte fullföljt sina åtaganden på förväntat sätt. Den nu pensionerade ambitionen att vara en humanitär stormakt blir ur detta perspektiv fullt begriplig. Från svenskt perspektiv innebar detta nämligen den generösa chansen för främmande folk att få utvecklas till svensk nivå och under solidariskt redistribuerat välstånd naturligt beredas möjlighet att äntligen få kasta av sig patriarkala tendenser, böghat och religiös intolerans för att istället ersätta dem med jämställdhetsplaner, pride-tåg och ekologiska yoga-retreats. Being ultra spiritual means you look spiritual. Denna ambition formuleras naturligtvis aldrig på detta sätt, utan kläs i termer av tolerans, mångkultur och att gilla olika. Men denna ytliga förståelse av kulturbegreppet avslöjas så fort verkliga kulturella konflikter uppdagas. Den undermedvetna övertygelsen om den svenska kulturens överlägsenhet uttrycks nämligen indirekt genom en strikt materialistisk analys där alla avvikelser från den svenska majoritetskulturen betraktas som ett olyckligt resultat av ogynnsamma socioekonomiska förutsättningar. Och har då levt också i den här skillnaden som vi har, den ojämlikhet som vi har i vårt land. Så det viktigaste vi gör här det är att minska skillnaderna i vårt samhälle. Vi har gjort för lite för att så att säga ingjuta framtidstro i dessa utanförskapsområden. När exempelvis rapporter om hedersförtryck i svenska förorter började florera betraktades detta inledningsvis som illvilliga rykten och främlingsfientliga anekdoter, för inte kunde väl någon som levt i Sverige i många år ägna sig åt sådant barbari. Och om de nu gjorde det ändå så måste det bero på att Sverige hade misslyckats med att hjälpa dessa människor att utvecklas till riktiga svenskar. Någon förutsättning måste ha saknats. Kanske skolan inte hade resurser nog, kanske fattades en fritidsgård eller kanske gav man för lite pengar till integrationsprojekten. Tanken att alla människor kanske inte vill bli som svenskar har under flera decennier varit lika främmande för det svenska samhället som de främmande jävlarna var för medeltidens Kina. Detta förklarar i någon mån den svenska kulturens ovilja att erkänna migrationsrelaterade problem. Och alla som dristade sig att påtala dessa blev omedelbart utfrysta, deplattformerade och vanärade under förevändningen att de var demokratifientliga rasister, populister och alarmister. Priset för att upprätthålla en ideologiskt renlärig verklighetsuppfattning i strid med tilltagande bevis på dess brister är mycket högt. För de problem som förnekas växer så länge de negligeras. Kann denn hier keiner Musik machen? Ich will tanzen! Ich? Tanzen! Ytterst blir dessa problem så omfattande och så allvarliga att den ideologiska verklighetsuppfattningen blir omöjlig att upprätthålla. För att undvika kognitiv dissonans, förlust av heder och trovärdighet, ersätts omedelbart den kollapsade verklighetsbilden då med en ny, och den gamla hållningen förträngs och förnekas. En ny verklighetsbild etablerades i förra veckan när biträdande rikspolischef Mats Löfving i Ekots lördagsintervju skoningslöst fastslog att Sveriges okontrollerbara kriminalitetsutveckling var ett resultat av att ett stort antal utländska kriminella klaner hade fått starkt fäste i Sverige. Polisen både i Malmö och Göteborg talar också om att det finns såna här släktbaserade kriminella nätverk. Ja, de bygger på familjen helt enkelt. Är det så? Och hur påverkar det i så fall ert arbete? Vi kan uppfatta att den här diskussionen om integration ibland kan vara lite naiv i Sverige. Hur då? För det är ju på det sättet att det är långt ifrån alla människor som vill bli en del av det svenska samhället.
Just nu har vi minst 40 stycken släktbaserade kriminella nätverk i Sverige, så kallade klaner. De har kommit till Sverige, påstår jag, enbart med syfte att organisera och systematisera kriminalitet. Man tar sig in i näringslivet. Det finns också exempel på att man tar sig in i det politiska livet och vill ha en roll att spela i den offentliga, riktiga styrningen av en kommun eller till och med av Sverige. Det mest anmärkningsvärda med denna intervju är inte att Löfving öppet erkänner den situation som samhället länge blundat för, utan journalisten Monica Saarinens reaktion. Som svar på påståendet att klanerna tar sig in i näringslivet och det politiska livet med ambitionen att påverka styrningen av både kommuner och riket kommer inga följdfrågor. Istället reagerar Saarinen med att påståendet låter kontroversiellt och att många istället skulle säga att problemen beror på sociala omständigheter. Vet du, det här låter ju väldigt kontroversiellt, för du säger att du påstår att du vet att det är så här. Men många skulle säkert säga att det är sociala omständigheter, fattigdom, boendeförhållanden, dålig skolgång och allt sånt där. Att det är det som förklarar att man hamnar i brottslighet. Men du säger att de kommer hit med en plan. Hur vet du det? Saarinen uttrycker de sista sekunderna av den gamla verklighetsuppfattningens existens. I nästa ögonblick kollapsar den under vikten av polismyndighetens nu öppet erkända underrättelsebild. Därför att det är den underrättelsebild vi har. Verklighetsbilden kollapsar nu i en kedjereaktion genom hela samhället. Där alla som vill överleva socialt, kulturellt och politiskt på ett ögonblick tvingas förhålla sig till en ny verklighet. Man placerar ut möjliggörare i olika delar av den legala verksamheter i Sverige, till exempel i kommuner, i lokalpolitik, i myndigheter, i näringslivet, för att på så vis att man jobbar åt de kriminella nätverken och inte åt staten. Sveriges Radio gör ett tafatt försök att rädda den förlorade verklighetsbilden genom att koka soppa på en mycket tunn spik och rubriksätter smärre justeringar av Löfvings redogörelse som poliskritik mot klanuttalandet och ifrågasättande av vad som sagts. Jens Ahlstrand är tillförordnad chef för underrättelsenheten i Polisregion Väst. Han säger att det är viktigt att belysa problematiken med släktbaserade kriminella nätverk, men tycker att bilden som gavs var generaliserande. Bara för att man har sina rötter i en klanbaserad kultur så är man inte per automatik kriminell. Å ena sidan. Å andra sidan så har vi ju klaner i Sverige som i stor utsträckning ägnar sig åt kriminalitet. Men det betyder heller inte att alla medlemmar i den här familjen ägnar sig aktivt åt att vara kriminella. Även om det nog finns en norm som gör att de åtminstone passivt är det vill säga att de är medvetna om att det sker. Men anden är redan ute ur flaskan. Och inte ens public service värdegrundsarbete kan längre hålla den tillbaka. Perspektiv som nyss bekämpats av mediernas grindvakter släpps plötsligt igenom. Först som en rännil, sedan som en störtflod och slutligen som en okontrollerbar tsunami. Allt medan den gamla verklighetens ideologiska fördämningar brister. Ja, vi har en gränsöverskridande organiserad brottslighet, har vi, och det var att Sverige har varit ett smörgåsbord. Det började med motorcykelgängen, Hell Angels, Bandidos och så vidare. Sen kom nästa steg att du fick en etnisk organiserad kriminalitet, Juggeligan, Chileligan och så vidare. Sen kom den geografiska dimensionen där du pressade ihop i miljonprogrammen brottslighet som gick över gränserna, typ Fittja Boys för att ta ett sånt exempel. Och sen slutligen det som kommer nu. Man måste förstå att denna utveckling av organiserad kriminalitet har skett för att vi har varit för, ska vi säga, naiva. Vi har liksom inte velat se att problemet ser ut på det sättet.
Jag var hos justitieutskottet 96 första gången och informerade. Jag har informerat många höga politiker, justitieministrar om det här. Men det är på något sätt som att man vill inte ta in det här för att det är så mörkt. Och det är ett problem i sig då, att vi vill liksom inte se hur illa det här och hur många människor som lider oerhört mycket. Kraften i denna flodvåg dränker nu möjligheterna för regeringen att prata om någonting annat. Och en ny budget som lanseras under parollen “en sjujäkla satsning på välfärden” möts uteslutande av frågor om hur man ämnar hantera de kriminella klanerna. Om ni ursäktar mig så är det här en sjujäkla satsning på välfärden. Aftonbladet här. I helgen kom nyheten om att ett 40-tal kriminella nätverk befinner sig i Sverige. Det är ett 40-tal klaner eller släktrelaterade grupper som kommer hit enkom för att bedriva brottslig verksamhet. Är det inte ett underkännande av kontrollen av Sveriges gränser? Om den här bilden stämmer, att det är minst 40 kriminella släktbaserade nätverk som kommit till Sverige bara för att begå brott. Varför har det perspektivet inte kommit fram tidigare? Den motvilliga politiska kommunikationen om klanerna avslöjar nu allvarliga kunskapsbrister rörande vad dessa klaner egentligen är. Och de har ju bildat klaner, se till att knäcka strukturen bakom klanerna, spräcka dessa klaner. Det är nämligen ingen som har bildat klaner i Sverige, och det finns inte heller några bakomliggande strukturer som gör att de går att knäcka. Nej, vad säger ni grabbar om vi skulle ta och bilda en klan här? Absolut! Strukturerna är ju redan på plats, bara ingen kommer och knäcker dem. Jag fick ett samtal med journalisten och författaren Per Brinkemo, som under många år studerat, föreläst och skrivit böcker om klaner. Hej Per Brinkemo, författare, föreläsare och sakkunnig om klaner. Min första fråga till dig: vad är en klan? En social organisationsordning som existerar och har gjort genom historien överallt där en stat inte finns. Man kan säga att det är förstadiet till staten. Och som existerar i en stor del av världen fortfarande. Men hur etablerades klanerna i Sverige? Nej, men det är såklart via invandring. Människor kommer från sådana strukturer som till exempel från länder som Irak eller Palestina eller Jordanien, Afghanistan och så vidare. Och ju fler man blir i ett land, ju mer lättare är det att upprätthålla traditionella strukturer. Medan du och jag har ett kontrakt till staten, samhällskontraktet vi brukar prata om, har man här ett kontrakt gällande familjen. Den tjänas först. Här bygger det på relationer och att jag gagnar de mina. Hur bekämpar man klanerna? Svår fråga. Klanbaserad kriminalitet, om klan då som inte i sig är en kriminell organisation, men om den muteras in i kriminalitet så är den otroligt svårangripbar. Migration har alltid skett, inget konstigt. Men vi har inga historiska exempel på migration från kollektivistiska samhällen till en så väldefinierad stat som välfärdsstaten. Därför vet vi inte, det blir trial and error. Historiskt sett, genom mänsklighetens historia, har krossandet av klanväldet primärt skett med våld. Ligger socioekonomiska förutsättningar bakom klanernas utbredning i Sverige? Nej. Alltså socioekonomiska raster kan läggas på mycket och är ytterst relevant. Men inte på allt. Man måste tillföra en kulturell aspekt. Om man nu är socialiserad från början in i ett utanförskap där man inte känner tillit till myndigheter, man sköter konflikter på ett eget sätt, alltså enligt den här gamla sedvanerätten, man gör upp med några andra familjer, då är det något annat. Då är det en internaliserad kriminalitet än att du hamnar i den, så att säga. Per, du har jobbat med klaner i många år. Du har skrivit böcker om detta, du har föreläst om detta. Hur har reaktionerna på ditt arbete under de här åren sett ut i Sverige? Medialt inte fantastiskt kul.
när Mellanklan och stat kom så var jag kolonial i min blick och jag var rasist helt enkelt hos många skribenter. Vad gäller myndigheterna som jag föreläser för regelbundet har gjort i många år, där har jag ju en legitimitet som jag vågar säga är väldigt stor. I början var många tjänstemän med svenskt ursprung lite undrande och man satt och gapade. Oj, shit. Medan de som var utlandsfödda och från de här strukturerna, de satt bara och nickade och log. Men media hänger ju inte med och vi ser ju det nu. Nu är det 3 dagar som det har pågått att media har klan i rubrikerna och det väller fram och jag sitter i morgonsoffer helt plötsligt. Klaner kan sägas vara en form av kollektivistisk kultur som står i direkt motsatsförhållande till en högt individualiserad kultur som den svenska. Enkelt uttryckt prioriterar det svenska samhället den enskilda individens rättigheter medan klanen prioriterar klanens kollektiva behov. Sopranos have been waiting a long time to take the reins. Klanerna, eller som de på orwellianskt journalistspråk just nu kallas, släktbaserade nätverk, är den existentiella urprototypen för alla flocklevande varelser. En grupp primater kan med fog beskrivas som en klan, där patriarken noggrant styr hur tillgången på både mat och honor fördelas. Theirs is a very complex society, made up of dozens of small harems, each governed by a male. Samtliga mänskliga samhällen har börjat som klaner. Abrahams 12 stammar är klaner och en stor del av Bibelns gamla testamente ägnas åt att redogöra för klanernas blodsband. Phineas begat Abushua, and Abushua begat Ahimaaz, Ahimaaz begat... De svenska vikingarna levde som klaner, vilka ofta låg i generationer långa släktfejder där en motsvarighet till gammaltestamentlig blodshämnd utkrävdes. Även de medeltida konungaätterna kan sägas ha varit en form av klaner, vilka knöts samman genom blodsband, religion och maktpolitiskt arrangerade äktenskap. Spain intends to place Mary Stuart on our country's throne and to be assassinated. Klanerna kan alltså sägas vara det sätt människor organiserar sig på innan det finns en modern statsförvaltning. Denna struktur går inte att krossa mer än viljan till makt, resurser och status går att krossa. Föreställningen att man ska förmå individer som uppfostrats inom klankulturen att lämna sin mor, far, farföräldrar och hundratals kusiner för att någon kommuntjänsteman initierat ett åtgärdsprogram, delar ut ett omställningsbidrag och försöker jämna ut de socioekonomiska förutsättningarna är fullständigt verklighetsfrånvänd och vittnar uteslutande om hur djupgående denna kulturkrock verkligen är. I don't understand a word you're saying. För det är just de åtgärder som Sverige genomfört i den toleranta humanitära stormaktens namn som skapat utrymme för de patriarkala kriminella klanerna och gett dem kraft att växa sig starka. Först och främst har Sverige under lång tid tagit emot flest flyktingar per capita i hela Europa. Många av dessa människor kommer från delar av världen där klankulturen är mycket stark. Och om man tar emot ett stort antal personer som är uppväxta med klanlojalitet kommer dessa individer att ta med sig sin klankultur hit och genom sitt ökande antal gradvis att stärka sin klans inflytande i Sverige. Vidare har det mångkulturella ideal som under många år upprätthållits aktivt uppmuntrat de som anlänt till Sverige att inte anpassa sig till den svenska kulturen utan istället stärkt impulsen att bevara och renodla den egna kulturella särarten. Sverige har också varit ett av de länder där det har varit enklast att både bli medborgare och att få möjlighet att ta med sig sin släkt hit. Dessutom har de svenska bidragssystemen varit generösast i hela Europa vad det gäller nyanlända och flyktingar, samtidigt som förvaltningen varit dåligt rustad
för att värja sig mot bedrägerier. Slutligen har Sverige på grund av sin kulturella och exceptionalistiska självbild också varit både otydligt, ovilligt och okunnigt rörande att kommunicera de egna kulturella spelreglerna. Genom att praktiskt taget förneka existensen av en svensk kultur har man genom en kombination av hemblindhet, okunskap och ren arrogans underlåtit att erbjuda verklig kunskap och ge verktyg till de människor som faktiskt velat integreras i den svenska majoritetskulturen. Svensk kultur? Ho. Här håller vi inte på med sådant primitivt nonsens. Var dig själv bara. Vad falls? Lever ni efter patriarkala strukturer? Har ni ingen jämställdhetsplan? Sammantaget har dessa faktorer lett till att stora antal individer som uppfostrats inom klankulturer har dragits till Sverige, där de fått ekonomisk hjälp att etablera sig och sedan kunna hämta hit sina släktingar, samtidigt som man direkt och indirekt tillåtit och uppmuntrat renodlingen av den egna klankulturen. Och det stämmer inte att etniska svenskar under samma socioekonomiska förutsättningar skulle bete sig på samma sätt. Segregationen beror på att det är för låg sysselsättning, för hög arbetslöshet i de här områdena. Men det hade ju varit oavsett vem som hade bott. Om du så sätter dit människor som är födda i Sverige under samma förutsättningar så får du samma resultat. För även om svenskar blir fattiga så slår de sig inte samman i stora kriminella ettor. Vad fan, Svenssons? Det är ju rätt många av oss som har haft det lite knackigt på senare tid. Vad sägs om att vi gifter ihop våra familjer och bildar ett brottssyndikat genom blodsband? Är ni med mig? Det är inte en fråga om socioekonomiska förutsättningar. Det är en fråga om kultur. Sveriges situation är självförvållad genom en kombination av arrogans, okunskap och förnekelse. Och nu vet ingen hur situationen ska hanteras. Jag vet inte, alltså, men att vi hamnat i det här är mycket, mycket bedrövligt och bekymmersamt. Därför vet vi inte. Det blir trial and error. Utöver de lärdomar som går att dra av kulturkrocken mellan medeltidens europeiska handelsmän och den kinesiska högkulturen finns även denna trösterika visdom att inhämta från daoismens fader, Lao Tse. En stor nation är som en stor man. När han begår ett misstag inser han det. Efter att ha insett det erkänner han det. Efter att ha erkänt det korrigerar han det. Han betraktar de som utpekar hans brister som välvilliga lärare. Han betraktar sin fiende som den skugga han själv kastar. Tycker du det är viktigt att rakryggat erkänna samhällsproblem så att de konstruktivt kan åtgärdas, snarare än att förneka oönskade svårigheter så att de istället fördjupas? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång? Har du egna erfarenheter av förnekelse, samhällsproblem eller klanernas inflytande i Sverige? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Tänk dock på att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag tolererar inte aggression, rasism och personpåhopp i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och det enda släktbaserade nätverk jag ingår i är förvaltandet av en gemensam sommarstuga. Det räcker mer än väl. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.